Så där, jag ska beräkna uttryckets värde när m är minus 12 för a och b. här. Så Jag byter ut m med minus 12 så jag får 4 multiplicerat med minus 12 dividerat med 3 subtraherat med 5. Och Sen ett positivt tal multiplicerat med ett negativt tal. Det är negativt. Så det jag gör här är att jag skriver bara minustecknet och så skriver jag 4 multiplicerat med 12. där. Dividerat med 3. Och sedan så har jag minus här. Minus och sen är 5. Och anledningen till att jag inte räknar ut att 4 gånger 12 är 48, det är att jag kan förkorta här. 12 delat med 3, det går 4 gånger. Och 3 delat med 3, det går 1 gång. Så här så har jag då alltså. Minus 4 gånger 4, det är minus 16. Dividerat med 1, och det är minus 16. Och sen minus 5. Och minus 16, minus 5, det är minus 21. Sådär. Och sen gör jag likadant i b här. Jag sätter in minus 12. Minus 12, dividerat med 9. Minus 30, dividerat med minus 12. Och sen tar jag och försöker förenkla och Titta på tecknen här. Ett minus 12 delat med 9. Det blir ju då ett, en negativ kvot, så jag får ett minustecken här. Och talet 12 är ett tal som är delbart med eh, 3. Det går fyra gånger. Och 9 är ett tal som är delbart med 3 och det går tre gånger. Så jag får då minus. Och så sen får jag fyra tredjedelar. Och sen ett positivt tal dividerat med ett negativt tal, det blir negativt. Och så ett minustecken före blir minus minus, så blir det plus. Och så försöker jag att förenkla det här så mycket som möjligt. Talet 30 är ett tal som är delbart med 3, så då får jag 10. Talet 12 är ett tal som är delbart med 3, det går 4 gånger. Och 10 och 4 är jämna tal, så 10 delat med 2. Det går fem gånger. Och fyra delat med två, det går två gånger. Alla jämna tal är delbara med två. Så jag får fem stycken halva här. Så. Sen så ser jag till att de här blir liknämniga. Då får jag ta en minst gemensam nämnare som är sex. Så jag får multiplicera med två här i täljare och nämnare. Och med tre här i täljare och nämnare. Så då får jag minustecknet. 4 gånger 2, det är 8. 3 eh, gånger 2, det är 6. Plus 5 gånger 3, det är 15. Delat med 2 gånger 3, det är 6. Och här då har jag 15 sjätte delar, minus 8 stycken sjätte delar. Och det här då, det är plus. Vi kan ta och först skriva om det här som 15 sjätte delar, minus 8 stycken sjätte delar, sådär. Och Det här blir då sju stycken delar. Sådär. Och Sju stycken sjättedelar går inte att förenkla utan där har jag då mitt svar på den uppgiften.